Det är ett märkligt faktum, fastän alla vet, och vilken fruktansvärd massa felaktigheter cirkulerar inte på grund av det påståendet, att det är mänskligt att fela. Att den medvetna delen av sinnet, som räknar ut lösningar på problem och som gör människan till människa, är fullkomligt oförmögen att begå misstag. Detta var en förbluffande upptäckt då den gjordes, men det hade den inte behövt vara. Den kunde ha härletts något tidigare, för den är mycket enkel och lätt att förstå. Det är aldrig något fel på själva förmågan att göra uträkningar hos en människa. Inte ens hos en mycket svårt aberrerad person. När man iakttar en sån aberrerad persons handlande drar man kanske den förhastade slutsatsen att den där personens uträkningar är felaktiga. Men här är det iakttagaren som misstar sig. Varje person, aberrerad eller kler, beräknar perfekt utifrån de data som lagrats och uppfattats. Ta vilken mekanisk räknemaskin som helst, och sinnet är ett utomordentligt magnifikt instrument, långt, långt överlägset någon maskin som detta sinne kommer att uppfinna generationer framöver, och ge den ett problem att lösa. Ta 7 gånger 1. Den kommer mycket riktigt att svara 7. Multiplicera nu 6 med 1, men fortsätt att hålla 7 nere. 6 gånger 1 är 6, men det svar du kommer att få är 42. Fortsätt att hålla 7:an nere och ge maskinen nya problem. De är felaktiga, inte som problem, utan som svar. Fixera nu 7 så att den förblir nedtryckt, oavsett vilka tangenter som vidrörs, och försök att skänka bort maskinen. Ingen kommer att vilja ha den, för det är uppenbart att maskinen är tokig. Den säger att 10 gånger 10 är 700. Men är det verkligen något fel på den del av maskinen som gör uträkningar? Eller blir den bara matad med felaktiga data? Det mänskliga sinnet, vilket ger sig uppgift att lösa problem som är omfattande och som har tillräckligt många variabler för att 1000 gånger i timmen förvirra vilken vanlig räknemaskin som helst, faller på samma sätt offer för felaktiga data. Felaktiga data kommer in i maskinen. Maskinen ger oriktiga svar. Felaktiga data kommer in i de mänskliga minnesbankerna. Personen reagerar på ett onormalt sätt. I grunden är alltså problemet med att lösa aberration en fråga om att finna en nedtryckt 7:a